Hej hej och välkommen till Soltåten med mig Valifor som idag spelar med er Ratchet & Clank A Crack in Time. Ja, idag tänker vi köra mer på den här världen, banan. Jag vet inte, vi kör mer på den här planeten. Och ja. Och jag har redan 7000 och den här armen som jag ville ha i förra avsnittet kostar 10000. Så jag ska försöka ta den. Hoppas att jag hittar en till person som har den här, men... Oh, den här grejen från Ratchet & Clank Tools of Destruction. Den ser typ exakt likadan ut. Den är cool, den ser typ taxi. Jag får aldrig göra det, Whiter. Joho! Vi ser här. Another wombat. Come back to vandalize more equipment? Mind your manners. Any super intelligent being can see that this is a different Lombax. My colleague is just upset about the rebel Azimuth destroying the terminal. The firefight triggered Axiom's defensive grid, and now the entire city's closed off. Maybe you can help. What's he gonna do? Fly over the grid and activate the reboot switches? Ah! I'd love to see that. Okej. Okej. And I'll do that. Varför ska man förstöra all skit? Så är vi. Så. Där och... Juhu! Oj, jag bara körde rakt på mig. Episkt. Okej. Alert! Alert! All right. Combat detected here at Avionics Terminal 9. Dispatching units. En person. All right. Let's get out of here. Fel grej. Nu kör vi här. Juhu! Sådär. I could get into a lot of trouble for this, but I'm tired of Nefarious and his troops. Let's see if I can activate this transport tube now that the lockdown's over. Here you go! This ought to take you right to Nurox Plaza. Transport tube activated. Okay, jag ska hugga upp alla bolts. Och där är en sån. All travelers, please stand clear of the blue zone. Okej. Musiken är helt episk alltså. Jag har väldigt många. Oh my god. Jag har väldigt många så här titlar på videos där det är så här där det heter så här musiken är episk. Vad är det som händer? Men var ska jag prova den här då? Är det en grej här? Ja. Jag väntar med den lite. Kan jag göra så här tror jag? Nej, okej. Juhu! Whoops, alltså hur dumt det var. Jag har 10 000.
Okej. Okay. It's like high school all over again. Sådär. Så har jag en... One more thing I should do. Så hittar jag en till grej här uppe. More boxes. Så, och nu. Finally. We can move out to this thing. Nej! Skojar du? Oh. Yes, please. Vad är det? Okej. Jag minns inte riktigt det här. Jesus. Come here, little Sony piece of shit. No, you don't. Thank you. Yes. 7 summers. Jag vet fortfarande inte vart man ska gå till. Ja. Enter transport tube. Pollux isn't a robot. Why would he help Nefarious? Probably for the same reason Vorsalon is. To use the clock for their own personal gain. Why do I get the feeling this clock does more than just tell time? Because it moves time as its caretaker sees fit, using a control room called the Orvis Chamber. Think of what Nefarious could do with the power to control time. I have to go. Yes. Call me as soon as you reach Nurox Plaza. Okay. I saw a person there. Okej, då är vi så. Sen testar vi ut den här. Yes, Jesus. Det där fungerade. Det där var nice. Det gick bra. Vi kan också göra sådär. Yes, please! Ja, alldeles. Yay! Där borta är den. Okej, då vet jag hur jag gör, fast orkar jag dra tillbaks dit? Jag drar tillbaks dit. Ja, jag måste se hur det här fungerar. Vart är det? Här va? Ja. Okej. Yay. Wee. All right. What was that? Kolla här. Fina grejer. Oops.
Där har vi det. Joho! Okej. Det fungerar. Ja, där är han. Hej, hej. Jag sa att jag... Det kan inte fungera så bra. Please. Diverted all air traffic away from the building. We'll have to find another point of entry. Come. Come. Yes, very soon. Someone on the inside, maybe, will help us. Someone who works for Nefarious? Actually, he's a data miner at Pollux Industries. I saved him from becoming food for the Agorians. Mate, What are you doing on this frequency? The entire city is looking for you! I'm here to cash in on that favor, Jarvis. We need a way inside Pollux Industries. I knew one day you'd make me an accomplice to terrorism! I'll run a diagnostic on the security system. In the meantime, you better take cover. Another security team is closing in. Okay. I can do that. To our nav units, and hurry up on that diagnostic. Yes, I can do that. We have to buy Jarvis some time to work. I can do it, lads. Ooh, nice. Ready? Shit. God damn it. Jesus Christ! Okay, that's cool, right? Get ready! We've got splitter bots moving in! Jarvis! How are we looking on that entry point? I think I may have found a vulnerable spot. Just give me a moment to double check my logic. Alright. Okay. Easy so far. Eller inte. Det kommer säkert komma en otrolig grej. Det här är inte svårt alls. Riktigt många här. Ah! Mr. Quark! Är han borta? Tydligen. Han är rätt. Leila, come on, before backup arrives. What we have to do is ionize the hologram's power conduit. That should give your hover boots enough thrust to send you into the maintenance hatch. Sounds simple enough. Not exactly. It'll take all three of us. I'm activating the transport ramps to the west side of the plaza. Head there now and await further instructions. The transport ramps are up. Follow me. All right. I will follow you, lead light. Oh shit! Nej. Okay. I can do this. Oops.
Vad gör vi? Hello. You work for Pollux. Can't you call them all? Hold on, I'll check. Is that now? Okej. Det är jättemycket, vad heter det, boats här. Hej, hej. Hi again. Hej, hej. Du är överlevd. Not anymore. Vad sa jag där? Not anymore. Not anymore, good sir. I see. Try to do this. Okay. Säkert sådana där. Eller? Nej. Vi kan bara sådana. Så gör vi. Okej, och nu. Kommer det sådana, ja. Visst är det. Shit. Jag tror inte att jag kommer klara det. Jag kommer inte att klara det här. Okej. Please just die. Please don't. Oh. Jesus. Herregud. Okay. Hey. I have Clank to translate stuff like this. Can you say that again in non-geek speak? When the general lowers the defense grid, you just activate all the switches I send to you. Got it. Lowering defense grid. Now. Okay, I'm in. Linking power switches to your nav unit now. I tell you that these rumors aren't true, but... Okay. Big safeguard and nav thinking now. Shit. Shit. Got it. Removing safeguard and nav syncing now. Wait, what? Nej. Hallå? Nej, vänta. Jag vet inte ens vart nästa grej är. Här borta. Ja, det är här uppe. Hej. You missed the switch! Now we have to restart the entire sequence. Removing safeguard and nav syncing now. I've got this. Or not. Vad gör vi?
Vart är alla grejer jag ska ta? Jag förstår ingenting. Jag förstår ingenting. Och den här switchen jag skulle dra eller åka på. I don't know the same shit. Vad har vi här? Här igen? Eller? Är det här eller nu? Nej. Jaha, det var ju på minimappen. Okej, okay, I can do this. Alltså borde den typ vara här, va? Ja. Okej. Ja, visst är det. Två. Då har vi ha två. Shit. You've broken into high security installations before, haven't you? Removing safeguard and nav syncing now. One more, one last. One last, you'll say. Shit. There it is. Thank you. Okej, så. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp, prenumerera, så ses vi. Yahoo! Nästa video. Ha det gött. Hej då.